Bjarke Johansen, du var näga så öliga långt fram för hinne. Hur ser du nöjd vi är det? Jo, jag är väl nöjd. Som du säger, jag var nog så var det från första bättre. Så jag husar bara få några av vändning. Lyckas med hålla ett gott tempo där med och det är annars njuta detta fantastiska landskap i Sore och ja, få en gång tur och ta ett nästa alltid. Och så var det tojen så där och det nog vi henne. Ja, det var så 217 i fjör, men i fjör hade en fransman som var avvidjande förrän ta. Och vi låg och distans alla vägen och tager sjön där man pressar sig sen eka. Man har nog länge sikta i mål och så kan man också hitta pastra av två vänjingarna fram emot och större. Är det något så att tojen som är bättre tar något bättre är än sista. Öjla gå tur, nyttigt alla vägen. Faktiskt var han inte några tungur hästfär som tränas. Det är känt roten hästfär. Arne Brattaberg, du är förmar ur Rennefällarna kvisten och en av fyrskiparna förra sånnasta hållmaratonet som nu i år ligger under färjelägnen. Du är runt det här, hur ser du nöjd över Twitter, Erik? Nej, det var slett inte min som jag skulle renna. Jag var slett inte meldt av till, men... Tack för att likta dig förmar. Ja, och till det som tar man ser ut linjer i rennekläden så lär man nästan 5 minuter och skifte och... Jo, det är kampligt allt. Solen då var helt vända 24 och helt att folk norra för te skilda komma så till att solen nästan går så komma norr efter det. Så att det är viktigt att vi stolar som tilltäckning som heter här. Det ser du vinner allt så då ätlar jag lyckas med rota bor ju ändå för en tur låten sig. Ja, det var ju det inte men man är vi för vinna till man shot men ja.